Här grips den svenska toppmilitären i Libanon. På övervakningsbilder syns generalleutnanten Dennis Gyllensporre lämna sitt hotellrum med två män som enligt libanesiska källor tillhör milisgruppen Hezbollah. I staden Tyr besökte Dennis Gyllensporre ett Hezbollah-valmöte. Han lämnade in sin väska och sina saker på hotellrummet, tog en promenad en bit bort härifrån till Gamla stan i Tyr. Där samlades folk för att lyssna på Hezbollah-ledaren Hassan Nasrallahs tal. När säkerhetsmännen såg honom filma valmötet blev han stoppad. De eskorterade honom tillbaka till hotellet och beslagtog hans laptop och mobiltelefon. På hotellet upptäckte de att han hade en israelisk stämpel i passet. Att besöka Israel och försöka ta sig in i Libanon är brottsligt enligt libanesisk lag. Gyllensporre tvingades att följa med männen till en okänd plats. 8 timmar senare överlämnades han till libanesisk polis och han förklarades persona non grata i Libanon. Dennis Gyllensporre är en av Sveriges högsta militära befälhavare. Han har haft flera toppkänsliga uppdrag. Senast var han befälhavare för FNs militära insats i Mali. Just nu är han tjänstledig för att forska vid Försvarshögskolan i Stockholm. Enligt en talsperson för FN har Gyllensporre befunnit sig i Libanon i egenskap av forskare. Efter en omfattande diplomatisk insats där både UD och FN var inkopplade släpptes han, men utvisades ur landet. Den svenska regeringen har valt att hemligstämpla alla handlingar i fallet. Dennis Gyllensporre vill inte medverka i någon intervju. Istället så skriver han i ett mejl till Expressen: "Det skedde missförstånd vilka räddes ut på plats och i god ton. Jag valde trots allt att ställa in planerade intervjuer och återvända hem."